Denna har troligen gått sönder och då ställs den om helt enkelt. Verkstaden ville ha ytterligare 60 000 kronor för detta då. Men i detta fallet så skulle man nog tagit det på utbildningskontot istället. Så här saknas en 20 mm på den här ungefär. Ibland så blir jag tillfrågad som expert. Och det är klart att man har ju hållit på ett bra tag med bilar. Här var det en stackare som har en BMW 118 i. Ni vet den som har 3-cylindrig motor. Men den har ju turbo. Så den är ju rätt så fräsig ändå. En 118 i 2017. Och han tyckte det var lite konstigt här. Han hade lämnat in den på en verkstad. Och jag tänkte vi kunde gå igenom lite grann tillsammans hur det skulle kunna gå. Bara med en liten sak som eskalerar och blir jättestort. Det började med att den här bilen har bara gått 10 000 mil kan jag säga. Så det är inte så mycket. Den är inte optimerad, det är inte trimmad, det har aldrig varit. Och det är en ägare på den. Det började med att motorlampan tändes. Så när han var ute och körde så tändes motorlampan. Och där stod kontakta BMW service. Och han gjorde det. Lämnade in bilen. Och efter några dagar så fick han ett kostnadsförslag då. Och han fick ett kostnadsförslag på 30 000 ungefär. Och det hela handlar om kamtransmissionen. Och det är ju lite speciellt på BMW. De har sin Vanos som ställer om kamaxlarna. Det var väl inte så konstigt. Men han tackade ja till det erbjudandet då. Men efter ytterligare några dagar så återkommer de och säger att de behöver 60 000 till. Och då tyckte han att det var lite konstigt. Så då bad han verkstaden att helt enkelt lägga allting i bagaget. Även de gamla delarna då. Och rulla ut den. För då ville han ha second opinion. Och där kommer jag in i bilden då. Bilägarna fick aldrig de gamla delarna som de har bytt ut. Så vi har ju inte precis hela historien. Men det är ändå rätt så tydligt vad som har inträffat här. Han fick felkoder på att vinkeln mellan vevaxel och kamaxlarna var fel. Och då är det ju transmissionen här som reglerar det så att vinkeln är rätt så att säga. Och jag tänkte visa lite grann hur det funkar och vad de har bytt. Och lite hur de har tänkt, eller som jag misstänker att de har tänkt i alla fall. Det som slår en direkt när man öppnar upp motorn, vi fick ju ta ur motorn för att se detta då. Det är att kamguiden här, kedjesläparen, den är avbruten. Så här saknas en 20 mm på den här ungefär. Och man ser att kamaxelomställningsventilen till insuget är bytt. Och båda reglerventilerna, både till avgas och insug, är också bytt då. Man sa så här då att de avbryter arbetet på grund av att de har upptäckt att mer saker behöver bytas. Men om den var avbruten redan innan, då så skulle man ju sett det naturligtvis. Högst troligt så har den här släparen, den har helt enkelt gått sönder i samband med att man har tagit av det drevet där. Och då har man fått kalla fötter. Det är vad jag misstänker. För delar utav den har nog ramlat ner. Och den är ganska så bökig i bytan när den sitter i bilen.
Så man har helt enkelt offererat kunden en byte av alltihop här då. Och nu när vi har fått av alltihop och tittar på det så ser man att ja, det är slitet, men det är ungefär som en BMW som har gått 10 000 mil. Så det är inget, här finns ingenting här nere som behöver bytas. Så det ser helt normalt ut alltihop. Utan den ursprungliga felet tänkte jag vi skulle ta och titta på. Och se vad det är för någonting som har hänt. Och vi börjar helt enkelt med att skruva av sträckaren. Detta är själva oljesträckaren då. Denna är rätt så hård här. Och så ska den vara. Denna har man bytt. Högst troligt så satt det en annan sträckare i den. Tidigare som var den mjukare typen, eller i alla fall så har det nog varit dålig. För det som händer på de här bilarna, det är när transmissionen börjar att krångla på dem. Då börjar, precis i själva kallstarten, på morgonen när man startar den här bilen, så börjar den slamra i kedjan. Och den slamrar i 5 sekunder kanske. Det som händer då, det är att även den här åker ut och in. Och det som händer då, det är att oljan börjar pulsera kraftigt. Så alltid när kamkedjan rasslar och skramlar, då pulserar även oljetrycket kraftigt då. Så därför så har man tagit fram den här fixen med en kraftigare oljesträckare. Med en kraftigare fjäder. Och då tänkte jag skulle visa vad det är för någonting som går sönder nu då när denna har börjat att fallera. Vi ska se här. Om vi kan ta av dem. Vi gör som så att vi tar av på avgassidan. Vi tar av båda två och så tar vi titta på dem och så ser vi hur det ser ut på insidan där. Sitter det ju löst detta här. Här har vi själva ventilen som ställer om kamaxeln. Och då sitter det en fjädrad kolv där. Och den måste löpa fritt. Den ställer om oljan mellan inre eller yttre hålet där. Och det är motorolja som går där. Det som händer när det börjar pulsera kraftigt, oljan, det är att den silen, det nätet som sitter där inne, det vibrerar så kraftigt ut och in. Och här kan man se, där sitter en backventil där inne. Det pulserar så kraftigt ut och in så att det går sönder, det här nätet. Sen sväljer kamaxelomställaren, sväljer nätet och alltihop rakt in. Och det passerar i små bitar rakt in i kamaxelomställaren. Och jag tänkte visa hur den ser ut på insidan. Den ska man egentligen inte plocka sönder så här. Men vi byter ut den i vilket fall som helst. Så här ser kamaxelomställaren ut på insidan. Här finns en låsning. Och den låser kamaxeln i ett visst läge, för där vill den vara ibland. Den vill vara helt låst och då hoppar den i den ytan där då. Sitter med en liten fjäder.
Men det som är intressant, det är egentligen det andra som vi ser här. Det är denna här. Och där, om vi tittar på den här i undersidan, trycker upp den, så ser man att här är. Det som händer här är att olja kommer in på höger eller vänster sida om den här omställaren. Och då ställs den om helt enkelt. Och kamaxen tidigare läggs eller senare läggs i sitt läge. Det som händer om det är så att det går in till exempel en sil här i detta. Och det bara sjunker in här i detta. Då skär denna. Och för vetenskapens skull så kan vi ta upp den här och så kan vi titta på den. Här är lite fjädrar och grejer så det kan ryka lite. Så vi tar det lite försiktigt. Så. Då sitter det vingar och fjädrar bakom de här vingarna. Små saker som ser ut att vara gjorda i någon form av fiber så att de ska täta riktigt mot den yttre ringen då. Och bakom dem sitter de här fjädrarna då som trycker ut fiberskrapan då. Och här kan man se då, om man tittar här, så kan man se att där är den blank ytan. Och så ska den vara. Så den här ser helt riktig ut. Det är inget fel alls på avgasomställaren. Lite smårepor där kanske, men nej, den här ser bra ut. Och här har troligen silen varit helt riktig. Det här har nog inte hänt någonting med den här. Här är ju den delen som rör sig i mitten. Och där ser man också att det är helt normalt slitage. Så det som troligen har hänt här, det är att denna på insugningssidan har troligen gått sönder. Här har man också satt dit en ny kamaxelomställare eller ventil. Så denna har troligen gått sönder. Och sen när man har tagit av den så har man varit lite ovarsam där. Så man har kommit åt detta. Och då har hela denna brutits av. Man ska tillägga att det är rätt så trångt när den sitter i bil. Så det är ju lite så, det ska man ju säga. Men när man har tagit ut den så har man helt enkelt förstört guiden där till kedjan. Och då har man avbrutit arbetet och rekommenderat att man byter alltihop här nere. Tar ur motorn och byter alltihop. Ja, är det så man ska göra? Nja. Visst, vi kan väl ha sönder motorer och saker kan gå sönder. Men alla kan vi göra fel. Men i detta fallet så skulle man nog tagit det på utbildningskontot istället. Och inte försöka föra över det på den stackars bilägaren. Han ville ju då, verkstaden ville ha ytterligare 60 000 kronor för detta då. Som ett rätt så stort arbete. Ta ur motorn och byta alltihopa detta här då. Så nej, det känns ju inte riktigt bra. När vi ändå är här och tittar på den här motorn så kan man ju då konstatera, börjar det rassla i din BMW med B38, B48 eller B58 motor, alltså 118 och 120 och även de med 6orna då är det dags att byta denna. Den kostar inte många hundralappar och den är jätteenkel att byta. Den ska sitta där.
och sträcker kedjan. Byt den. Det kan rädda dig. Silen eller silarna behöver inte gå sönder då. Också intressant att lägga märke till. Ingen kraft. Så om man trimmar en sån här motor eller du motoroptimerar den, så belastas ingenting av detta här mer. Utan snarare tvärtom. Ingen kraft går igenom detta och sen ut i hjulen. Utan det är endast tvärtom. Så kraften går från vevaxeln och sen så upp till kamaxlarna. Så att ingenting utav detta belastas mer när man optimerar bilen. Så man kan vara helt trygg med det. Oberoende av hur mycket man trimmar en bil så finns det ingenting som belastas mer här utav det då. Snarare tvärtom. För ju högre vridmoment man har och ju mer man utnyttjar vridmomentet, alltså ett lägre varvtal, desto färre varv snurrar ju kamaxlarna. Så att då belastas det ju i så fall mindre då. Bara en liten tanke. Ni får gärna skriva i kommentarerna vad ni tycker om detta. Hur hade ni gjort om ni hade varit verkstad? Hur hade ni gjort om ni hade varit kund? Och vad tycker du att... Hur ska man komma till rätta med sånt här? Och mycket pengar är det ju. Skriv gärna i kommentarerna. Vi älskar att skriva och läsa era kommentarer. Så ha det så gott så länge.